SPD är ett litet företag, cirka 25 anställda, som bygger om grävmaskiner till borriggar. Kunderna är grundläggningsföretag främst inom infrastrukturprojekt som vägbyggen, järnväg, fastigheter och industrifastigheter. Det bästa med Hydex det är ju just helheten, där vi har hydrauliken, mjukvaruutvecklingen och fjärrstyrningssystemen till exempel. Och sen sitter Hydex på många bra produkter. Scanreco plus 1-systemet, Danfoss ventilpaket. Ska jag hitta det någon annanstans så blir det förmodligen en sämre produkt eller ett sämre varumärke och någonting som inte jag vill stå för. Vi hade nog inte varit redo att ta steget ut på export om vi inte hade haft ett bra samarbete med Hydex. Det är en del av vår framgång. Det är precis lika viktigt att ha en bra leverantör som en bra anställd. Det är exakt lika viktigt. De presenterar ju oftast vilka möjligheter vi har. De är ju här och jobbar nära in på oss och de ser vad vi har för vardagliga problem. Hela utvecklingen bygger egentligen på det att man får input ifrån deras nyheter också. Just nu så har vi snabbt byggt upp ett antal produkter då, som ligger i framkant på marknaden. Där vi har tagit över en stor del av skandinaviska marknaden framförallt. Och det är med hjälp av kvalitetslösningar, hög teknologi. Det är det som gör SPD till ett bra varumärke och en bra leverantör till kunderna. Vi står på startlinjen nu liksom och tar oss ut i världen och om 10 år då kanske vi finns etablerade i var och varannat land. Vi kommer i alla fall att öka. Vi är på startlinjen nu och vi kommer att öka. Helt klart.